här NYX Jumbo Eye Pencil i nummer 604 Milk. Och den lägger jag på hela ögonlocket. Och det gör så att ögonsugan ska bli mer pigmenterad. Och den lägger jag inne från ett öga. Sen så tar jag den här lite mörkblå avskuggan. Och den heter After Party. Och den kommer från en Sugar Pill palett som heter Sweetheart. Och den kommer jag lägga ytterkanten ut vägen. Sen så tar jag igen av den ljusblåa ögonskuggan och lägger i globlinjen. Sen så tar jag bara denna vita ögonskuggan som heter Take Pro, om jag uttalar rätt. Och den kommer från också Sweetheart-paletten för Sugar Pill. Och den kommer lägga lite highlight i inre vrånet av ögat och lite på brunbenen och så. Tar jag en kajal från Isadora och det är nummer 50 Satin White och den lägger jag på vattenlinjen. Sen så ska jag ta denna från Elf, det är en eye primer och en liner sealer. Då tar man den liner sealern och doppar den i valfri ögonskugga och så blir det en eyeliner. Och sen så kan man bara tvätta av den igen så kan man använda den om och om igen. Och jag kommer ta en mörkblå ögonskugga som en eyeliner. Sen så tar jag min Elf Mineral Mist, sprutar på en borste och doppar i glittret och lägger på nedre fransraden. Sen så tar jag min CoverGirl Clump Crusher by Lash Blast Mascara. Och den är i färgen Very Black och den applicerar jag bara på ögonfransarna. Nu är den här sminkningen klar, så jag hoppas ni är med i den här videon, så hörs vi! Hejdå!